nu när banken darrar, så är till och med kaffet slut i banken. Ja, har de kaffe i banken? Jo, det hade de faktiskt, men det var slut när jag försökte, men en kopp kaffe innan allt tar slut. Vad ska man göra med sina pengar då? I dessa tider måste man ju ha pengarna via en bank för att få in och få iväg pengar. Förr fanns ju Madrasbanken, fast den låg ju så långt bort, i Indien. Och den banken har dessutom bytt namn också till Chennai. Fram till 1996 hette den ju Madras, eller Madras som vi säger. Så nu finns inte den heller längre. Bara våra egna Madras-filialer hemma i sovrummet. Men det finns ju andra banker förstås. Tre stora till i Luleå och sen en hel del lokala småbanker. Växelkontor, affärskedjor och bensinbolag och utländska. Och så Sandbanken, där guldet kan förvandlas till just sand. Kanske kommer gamla demonstrationsslogans tillbaka från förr. Minns du den här när man gick förbi vissa banker? Känner du stanken från Handelsbanken? Känner du stanken från Sparbanken? Känner du stanken från Nordeabanken? Och så vidare. Kunde man fylla i vilken bank man inte gillade? Ja, helst i talkör då förstås. Vi får se om någon tar upp tråden. Nu när även Swedbanks ordförande Lars Idermark avgår. Vi får se. Just nu är ju den sjunkande kronan mest oroande. Redan den 5 april kostar 1 dollar 9,28, 1 euro 10,42. Nästan 80 öre dyrare sedan januari 2018. Det blir dyrt att åka utanför Sverige. Hej då!